Lenny Hysén, du skriver i boken Fotbollens galens ögonblick om att Thomas Wernersson var oturförföljd. Vad hände med honom? Ja, inte nog med att han blev hackad i huvudet av en strandskata på Ullevi en gång. Vi skulle spela Valencia borta i kvartsfinal i UEFA-cupen 82. Då fick han en smäll på axeln dagen innan matchen och då fick han en bedövningsspruta av vår läkare som heter Ulf Lindenberg. Han var väldigt pigg på att sätta sprutor i... Så fort det var någonting som man fick en skada så var det en spruta bara pang, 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 pang. Och sen dagen efter så var det ju matchen då. Och efter typ 25 minuter så får Valencia en frispark från 40 meter typ. Frank Arnesson, deras dansk, springer fram och sätter den rätt i krysset. Och vi undrar naturligtvis, vad fan hände där? Där måste han kunna stå och plocka ner, det är ju 40 meter. Då visade det sig att han hade fått en riktigt stark bedömning. Mycket för stark. Så att han fick inte upp armen så att den hängde liksom. Han kom inte upp i krysset riktigt. Och det var ju lite otur naturligtvis för den stackars Wernersson. Men vi gick vidare ändå. 2-2 bortaplan, 2-0 hemma. Så var vi i semi.